Okej, vi kör Cube Surfers, mina vänner. Och den här gången ska jag försöka klara av spelet riktigt, riktigt lätt. Okej, det är min tanke i alla fall. Och Cube Surfers, det går ut på att man ska försöka samla på så mycket av de här kuberna som möjligt. What? Nej, jag tappar hela nästan. Men det är lugnt, det är lugnt, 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 lugnt. Vi ska också försöka ta... Okej, jag fattar. Har vi bara en kub kvar så kan vi åka över de här hinderna. Räckas någon, vi var super duper nära att komma till sista banan där. Eller till sista hindret. Okej, det där var riktigt nubbet gjort av mig. Vi börjar om nu. Jag måste bara komma in där. Det här är faktiskt första gången jag testar det här. Så ni måste ha lite, överseende med det. Okej, man kan inte vara bäst direkt. Men vi ska bli bäst. Okej, vi ska passa på att ta de här kuberna. Boom. Åh nej, okej, jag fattar. Ska jag ta den där stacken som stod där? Det måste ju vara så det var. Åh nej, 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 nej. Oh my god, det var det sista. Det var det. Fast vi fick ingen multiplier på den där tyvärr. Men det var bra ändå. Okej, okay, tredje level här nu. Okej. Ta med en magnet och sug de här kuberna. Kolla vad stor kub vi har just nu. Åh nej, lava. Nej, jag vill inte ramla i lavan. Nej, jag har inget annat val. Jag måste ramla i lavan. Okej, okay. Är det där checkpoint också? Boom, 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 boom. Nice, nice, nice. Kolla vilken multiplier kom från nu. Boom, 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 boom. Yes. 5 gånger multiplier, det betyder att vi kommer få 30 diamanter verkar det som. Eller fick vi mer? Nej, 30 diamanter. Så, kan man levla upp det här? Det skulle jag vilja se nu. Vi trycker där, okej, där kan vi köpa till olika skins. Det vill vi inte göra. Jag tror inte vi kan levla upp just nu. Verkar det som, eller så har jag fel. Vi kör vidare för. Vi kör någon bana till så får vi kolla närmare på det sen. Boom, okej. Och mina vänner, som vanligt, skriv i kommentarer för att har du spelat det här spelet, Cube Surfer, någon gång. Jag tycker det var riktigt nice. Woohoo! Kolla, vad stor det var! Och vad är ditt rekord i så fall? Hur långt har du kommit? Har du varvat det? Har du blivit max level? Är du en hacker i det här spelet? Okej. Kommer man upp till 10 i multiplier, då får man en riktig, helt sjuk bonus, verkar det som. Okej, det ser vi fram emot. Men vi kör en runda till nu. Okej. Vi kan redan nu se att det börjar bli lite svårare. Den där vill jag ha som direkt till vänster. Vi åker i mitten. Vänta, vad var det där för någonting? Åh, man kan välja banor också. Woo! Jag vet inte riktigt vad jag gjorde där. Men det var liksom att vi valde rätt väg i alla fall. Okej. Diamanten kommer där. Vi vill inte ramla ner i den här rackaren. What? Vänta. Kommer jag komma upp på 10 multiplier? Kom igen nu. 10 multiplier. Nej! Det var jättenära. Jag tror att det är 8 multiplier. Yes, det hade vi. 4160. Diamanter har vi nu. Och nu kan vi välja 3 stycken Mystery Balloons. Vi tar den i mitten. Vi tar den ner till vänster. Vi tar också den uppe till höger. Vi tar liksom diagonalt där. Och okej, jag vet inte riktigt om det var bra eller dåligt. Men vi har 5000 i diamanter just nu. Och nu kan vi faktiskt levela upp. Och jag vet inte riktigt vad det gör. Vi ska se offline. Eller okej, vi tar den där. Boom. All right, jag vet inte riktigt vad det gör. Oh, då börjar man med 2 stycken extra kuber. Det är jättebra, det kommer hjälpa oss på vägen kan jag säga. Det behövs verkligen. Boom, okej, vi tar alla diamanter här. Ouch, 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 ouch. Då hade vi inget annat val än att ramla ner i lavan. Woo! Okej, den är mitt jag vill ha. Vi tar vänster, det är bra. Den där är jättebra. What, kolla, det är den största jag sett. Det är helt sjukt. Kolla vad stor den är, mina vänner. Okej, spelar vi rätt nu så kommer vi kunna slå 1 gånger 10 multiplier. Då kommer vi få en super duper bonus. Kom igen, jag tror vi kommer klara det. Checka in det här, jag tar en snälla diamanter också. Wow, okej, vi klarar av det. Vi fick 20 gånger i multiplier också. Det där är så bra. 2080 i diamanter. Vi kör på nästa runda. Men innan vi gör det så ska vi också ta uppgradera den här. Jag vet inte riktigt vad den gör, men vi trycker på den. Jag är inte 100, vad gör den där nedersta multiplier för något, eller bonusen, eller vad man ska lära, till köpet kanske man ska säga. Vad gör det för någonting? Skriv ner i kommentarsfältet ifall ni vet. Boom, okej, vi tar vänster. Bra, det är magnet där. Den vill vi ha, magneten är väldigt, väldigt bra. Det känns fortfarande, mina vänner, som att vi kör på en ganska så noobig nivå. Vi håller fortfarande på att lära oss. Men vi kommer att bli en hacker i det här. Vi kommer att bli den bästa i hela spelet. Boom! Woo! Okej. Vänta, det här borde vara mer än 10, va? Snälla, säg att jag får bonusen igen. Jag vill jättegärna ha bonusen. Ah! Nej, vi var en ifrån! Du skojar med mig! Okej, strunt samma. Jag är med på det. Vi är med på det. Då kör vi en runda till. En runda till gör vi. Okej, vi ska bygga upp den sådär. Ser man någonstans hur många stacks jag har? Jag ser inte riktigt om man gör det. Så man kanske måste bara räkna i så fall. Plus 1 får på alla de här affär. Boom, vi går till vänster. Och där ska vi få en fet stack. Tack för den, säger jag. Då tar vi och kör på de här så får vi få lite extra diamanter. Okej, boom. All right. Okej, kan du ta höger sen vänster? Nej, okej, vi misslyckas med den. Kanske nästa gång kan vi försöka ta den ordentligt. Bra. Är det här gången 10 multiplier? Jag tror det är det, mina vänner. Och vi kör. Fram och tillbaka. Och vi kommer upp till
2000, kommer upp till 2000. Yes, 2000 diamanter. Och nu tror jag faktiskt att vi kan göra en uppgradering. Vi gör det på denna här. Boom. Jag vet fortfarande inte vad den nedersta gör i den här uppgraderingen, men vem bryr sig. Förhoppningsvis är det någonting positivt i alla fall. Wow, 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 wow. Okej, okay, lite diamanter. Vänta, vill jag åka den där? Jag antar jag vill det. Okej, okay, hellre det än lavan i alla fall. Wow, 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 wow. Det där gick bättre än jag hade trott faktiskt. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Speed boost! Nice! Att kolla hur hög den är nu. Den är helt groteskt hög, hela min stack. Jag tror vi kommer köra en dunder multiplier igen. Gånger 20. Vi fyller på med lite extra diamanter. Precis som vanligt. Fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och bubbly bang. Snälla, ge mig någonting bra. Ge mig, jag får 2000 diamonds igen. What? Vad är det här? Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Jag tänker inte ge mig nu. Jag tror vi kunde uppgradera. Tror jag. Åh, oh, oh, oh. Boom. Ah, nej, okej. Okay. De där är svåra. Vi ska bli bättre så att vi lär oss det. Vi ska bli den bästa på det här spelet. Så är det bara. Vänta, kan jag åka på den här sidan? Det kan man faktiskt göra. Så det är, man får välja vägar ibland, mina vänner. Och nu valde jag att ta diamantvägen. All right? Då tror jag man får mer diamanter. Annars kan man välja att ta en som man får mer kuber istället. Okej, okay, jag gillar att den här lavan, den är varm. Au! Okej, okay, den bara äter upp mina kuber. Okej, okay, jag måste erkänna att det här var nog en av de sämre rundorna på jättelänge. Men det gör ingenting, för vi får öppna upp ballonger, mina vänner. Okej, okay, nu sist tog ju diagonalt åt ena hållet. Nu tar vi diagonalt åt andra hållet. Boom! Okej, okay, 50. Helt okej, okay, men inte jättebra om du frågar mig. 75, samma sak där. Och den sista kör vi. 25! Okej, okay, det där var inte bra. Det där var långt ifrån bra, kan jag säga. Så, vi kan fortfarande inte uppgradera någonting, så vi struntar i det. Men den här banan ser väldigt intressant ut. Den ser väldigt svår ut. Så vi sätter igång och ser efter om vi kan klara av den. Boom. När det blir sån här, jag antar att det smartaste är att åka i mitten där. Visst borde det vara det, mina vänner. Okej, vi tar diamanter. What? Jag tror jag fick 1000 diamanter. Wow. Okej, okay, det var lätt värt att ta den vänstra sidan i så fall. Jag vet inte, det kanske var mindre än 1000, men det såg ut som att den ökar med 1000 stycken diamanter på en gång. Boom. Nice, nice, okej, okay, ta lite mer diamanter där. Ta lite extra kuber, kuberna behöver vi, mina vänner. Kolla, nu åker vi in till en stad. Och jag tror tyvärr inte vi kommer få max level i multiplier, mig kommer upp till 10 i alla fall. 10 gånger i multiplier, vi får 5000. Nu måste vi kunna uppgradera. Nu måste, yes, det kan vi också. 7000 diamonds kan vi uppgradera. Eller 4500 med den andra som inte jag vet vad det är. Offline, okej, okay. Oh, jag fattar, får man diamanter när man inte spelar då? Är det det du menar? Okej, okay, ni har redan skrivit det i kommentarsfältet förmodligen. Jag ska läsa efter den här videon är klar. Så får jag se om det stämde. Ni har mycket bättre koll än mig. Wow, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Diamanter, boom. Tack så mycket, tack för det. Och så tar vi vänster. Det där var jättebra. Det där var så, så bra gjort av mig. Okej, okay, snyggt, snyggt. Okej. Okay. Gör vi det här rätt nu så kommer vi nog kunna få en max multiplier på den här. Jag skulle tro det i alla fall. Ta längst till vänster. Ta diamanter. Snälla, jag vill verkligen få den här. Ah, den äter upp. Nej, men det är ingen fara. Oh, alltså går det ens att ta alla diamanter? Oh, jag är bra nära att jag gör det nu. Boom! Nice doodle. Och mina vänner, jag ville bara snabbt säga att nu finns mina och Yumis nya signeringskort på pandai.se. Och jag kommer att signera just det här exemplaret nu. Och jag skriver Cube Surfer på den också. Så det finns ett exemplar utav de här endast. Och den kommer någon random utav er få när ni lägger en beställning på mina signeringskort. Den finns på pandai.se alltså, i samarbete med pandai.se. Okej, vi uppgraderar så att det blir level 4 på... Vänta, vi kan inte uppgradera den. Okej, vi struntar samma. Jag vill uppgradera så att vi fick en extra på... Åh, vilken dålig start. Det där var det sämsta starten på väldigt länge. Okej. Ups, sorry, vi ska se här nu. Kan vi ta lite diamanter? Okej, nu måste jag fokusera, det här kommer bli en väldigt tuff runda. Gör jag inte rätt nu så kommer det bli riktigt tufft. Okej, jag har inte råd att fejla här. Ah, rackars bananer. Men kan vi komma upp till en gång i 20 multiplayer? Jag tror det. Nej, vi var två ifrån. Okej, multiplayen kom inte. Men vi kom upp till det där ändå. Rackars bananer, jag tycker vi kör den sista nu. Och nu ska vi klara av den. Nu ska vi komma upp till max multiplayer. Multiplier. Boom! Räckas från andra. Okej. Bam. Okej, okay. Ingen fara. Andas Tom. Ta det lugnt. Det är bara ett mobilspel. Vi ska klara av det här. Diamanterna är jag inte jätteintresserad av just nu. Just nu vill jag bara komma så högt upp som möjligt med mina kuber. Okej. Boom. Okej, okay, det gjorde jag bra. Mycket bra. Kan det här vara gånger 20? Kom igen nu. Ja, jag tror vi kommer klara det. Yes! Vi kommer klara det, mina vänner. Vi får till den värsta multiplayer för länge. Jag tror att det kommer gå jättebra. Vi fick 20 gånger 20 och 2200 kronor. 1000 tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en tumme.
gillar du det där så ser du det där. Och gillar du det där då?